Perfect. Tjabba. Tjenare Pontus. Vad fan gör du? Tänker bara tillbaka på tiden när jag hade en björn när jag var liten. Men jävlar, hade du också en björn? Ja. Det jag också, vet du hur jävla fin den var. Alltså du är en jävla trevlig kompis. Jag sa det så kväll. För länge sedan när jag fyllde 4 år, yeah, fick jag en gåva av min far. En fin present när jag fyllde 4 år, yeah, som jag sen så länge hade kvar. Kvar. Teddy Björnen Fredriksson, ja så hette han. En gång var han bara min och vi älskade med varann, yeah. Teddy Björnen Fredriksson, hans nosen var vulgar. Ja, han var min bästa vän när jag var ett litet barn, yeah. Och varje kväll var han så god och mjuk. Då värmde han min säng så varm. Så varm. Han var så snäll en gång när jag blev sjuk. Så sjuk. Så fick jag suga på hans jätte. Oj. Teddy Björnen Fredriksson, ja så hette han. En gång var han bara min och vi älskade med varann. Teddy Björnen Fredriksson, hans nosen var av garn. Ja, han var min bästa vän när jag var ett litet barn, yeah. Men åren gick och jag glömde bort min vän. Nu är jag gift och